Då hälsar vi er riktigt varmt välkomna tillbaka till Stockholm och Arlanda flygplats. Klockan har hunnit bli 5:30. Flygplatskaptenen sträcker skylten med säkerhetsbältet bredvid er sitta kvar fastspända, hålla ståstryg och bord uppställda. Handbagaget får vara kvar på sin plats och mobiltelefonerna får förbli avstängda. Vi ber er också vara försiktiga när ni öppnar bagagehyllan så att inget bagage faller ut och skadar dig eller dina medpassagerare. Ta gärna en extra titt i er stolsficka innan ni lämnar oss så ni inte glömmer några personliga tillhörigheter. Och rökning är tillåten först när ni kommer till ett rökområde. Kapten Christer Lejon med besättning tycker jag var jättetrevligt att få ha er ombord. Vi tackar för att ni valde att flyga med SAS och Air Tours och Langley. Och vi hoppas att vi får se er snart ombord igen när ni ska ut och resa. Ha en riktigt trevlig kväll här i Stockholm. Ladies and gentlemen, welcome to Stockholm Arlanda Airport. Until the captain turns off the seatbelt sign, please remain seated with your seatbelt fastened. Keep seat back and table upright and cabin baggage in its place and mobile phone turned off. We ask you to be careful when opening the overhead compartment so that no luggage will fall out. And smoking is allowed when you reach the designated area for smoking. Captain and his crew hope you've enjoyed the Scandinavian Airlines and Air Tours Langley flight today. We thank you and we wish to see you on board soon again. Until then, have a lovely night here in Stockholm. Ska vi kika in det så när de måste eller kapten vet inte riktigt framme vilka inte den så här. Vi sitter på säkerhetsbältet fastspänt en liten stund till.